Ja, har ni också tänkt på den här etiketten som sitter på varenda äpple när man är ute och handlar? Varför måste det sitta en etikett på alla äpplen? Ska det vara så? Du, har du tänkt på att det sitter en etikett på varenda äpplen? Ja, det är otroligt irriterande. Varför är det så? Det vet jag inte. Fast man ska veta var de kommer ifrån. Ja, det är reklam eller något nummer. Nej, jag vet. De vill göra reklam för sig. Finns det någon logisk förklaring? Kanske ICA kan svara på det. Jag undrar ju naturligtvis här, varför sitter det ett klistermärke på varenda äpple? Klistermärken används ju i hela branschen och i hela Europa. Och anledningen är att det är ett lätt sätt för oss att hålla reda på olika sorters äpplen. Men vad är lätt sätt att hålla reda på? Det ser man ju skillnad på de här äpplena ändå, väl? Ja, om du tittar på etiketten så står det lite extra information där. Ja. Bland annat så står det ju till exempel här då var den kommer ifrån, Italien. Och det har vi sett som ett trevligt sätt att kunna få veta även när du kommer hem, just där det var från Italien som de här äpplena var ifrån. Sen så en annan... Det står ju ändå här, fast här står det att de är från Österrike. Precis, och då kan du ju se här, det stod inte där, men det här PLU-numret, det är ju till för att kunna ha rätt identitet på det här äpplet. Så att när du går med det här äpplet till kassan sen och hon slår in det numret, då blir det exakt det här äpplet som du betalar för. Men alltså, om man tittar på de här då, det här sitter ju inga lappar överhuvudtaget. Nej. Det är svenska äpplen. Ja. Hur lyckas man lösa det då? Ja, det finns ju inget krav på att det måste vara etikett på. Förutom på ekologiska äpplen, för att där måste vi kunna bevisa att vi kan särhålla ekologiska äpplen från vanliga äpplen. Så just för ekologiska äpplen måste vi ha det. Det är framförallt äpplen och päron och citrusfrukter som har de här. Men clementinerna till exempel, som ni har här borta, där sitter det ju inte en lapp på varje clementin. Nej, det måste man inte ha heller. Så att, Nej, och det är precis det jag undrar. Varför måste det vara på varenda äpple då? Alltså på ekologiska. Vad är skillnaden på en clementin? Ja, men om vi bortser från ekologiska. Mm. Om vi tittar på den andra frukten. Ni har det inte på clementinerna och det är inte på till exempel rotfrukterna. Okej, det kan vara svårt. Men, men hur kommer det sig att ni måste sitta på varenda äpple? Alltså det måste ju inte göra det som sagt. Men vi tänker väl att ju fler det sitter på desto större är ju chansen också att man kan få med den här informationen hem. Men är det inte så också att det är lite schysst att få lite reklam också? Passa på när man ändå gör så klämmer vi dit en liten logga också. Ja, självklart. Det är ju trevligt för oss att berätta att det är ICA-äpplen. Oavsett vad så är det många som tycker det är väldigt irriterande, inklusive jag själv, att det sitter en lapp på varenda äpple jag ska köpa. Ja. Om du tittar i framtiden, tror du det kommer vara så här om 10 år? Kommer det sitta etiketter på varenda äpple eller finns det någon smartare lösning? Som jag ser just nu i alla fall så är nog den här lösningen som vi har. Om det inte hade varit någon etikett så hade jag kunnat handla det ändå. Ja, absolut. För det första hade jag kunnat fråga dig också vilket äpple det var du hade tagit själv om jag hade varit osäker. Ja. Nu vet jag på grund av färgen också att det här var en pink lady. Så att... Ja, just det. Så det går alldeles utmärkt även utan etikett egentligen? Ja, jag tycker det.